Jag heter Björn Larsson och det jag gör här idag är att jag ska träffa min hemliga beundrare. Vilket så blir spännande att se vem det är. Jag har nog egentligen ingen idé om vilken min hemliga beundrare skulle vara. Jag har väldigt svårt att se vem det skulle vara. Nej, jag vet inte faktiskt vem det skulle kunna vara riktigt. Jag heter Helena och jag kommer från Skara. Jag är här idag för att jag vill berätta för min crush att jag är nyfiken på honom och vill veta mer. Jag känner inte honom och han känner inte mig. Så vi har inte träffat så. Så att jag har ju bara sett honom på håll kan man säga. Och jag vet vem han är. Genom gemensamma bekanta då. Sen så letar jag upp honom på Instagram. Sen gillar jag någon bild. Och sen var han inne på min story såg jag. Så då fick han ju se mig, vem jag var. Min dröm är ju att hitta någon. Verkligen en person som är stark och trygg. Liksom, som man kan lita på, som man vet finns där. En ansvarsfull bonuspappa till mina barn och en partner till mig som jag kan lita på. Hej Helene. Hej Malin. Vem är du som ska ta hit? Han heter Björn, den här killen. Mm. Och vi har aldrig träffats. Ni har aldrig träffats? Nej, vi har sett så här bara kort. Men han känner inte mig, jag känner inte honom. Jag fick nys om Björn. Det var så här, en väninna till mig som faktiskt är tillsammans med en halvbror till honom. Så började hon prata om honom, hur han var och sådär. Och det tyckte jag, det lät ju som en himla bra man detta, tänkte jag. Och då tänkte jag bara så att, men honom vill jag träffa. Okej. Okay. Mm. Gud, och det här är ju jättespännande. Ja, det är det, verkligen. Jag tror att vi skulle passa bra ihop. Ja, men eftersom att vi har lite samma mål. Sätter familjen främst och han verkar vara en bra man helt enkelt. En sån jag behöver. Vad är det värsta som skulle kunna hända? Det är om han skulle säga nej till mig nu. Jag har aldrig fått en nej. Så är det. Så om han skulle säga nej nu, ja, det skulle jag nog kanske inte ens... Jag kanske inte skulle tro på det faktiskt. Jag tänkte, man måste skämta nu. jag brukar inte vara den person som raggar. Snarare att de andra brukar ragga på mig. Men de få gånger, alltså någon gång har det väl hänt att jag har tagit kontakten. Och då, men det, jag brukar inte få nej i alla fall. Så är det. Så om jag skulle få nej nu, då vet jag inte faktiskt hur jag skulle reagera. Jag har ingen aning. Ja, vi får se hur det går. Ja, vi får se hur det går. Spännande. Ja, det blir det. Är du redo? Nej, men vi kör ändå. Jag har inte någon aning om hur man så träffar känns väl. Jag är ganska jobbigt liksom. Man vet inte vad det är för spöke som kommer fram liksom. Ja, det är lite halvnervöst helt enkelt. Men det går nog bra. Förhoppningsvis. Jag bara går in där och bara är så där bara toppen. Så han bara tänker att nej men, var har hon varit i hela mitt liv liksom. Den känslan. Tjenare. Hej. Hör du? Ja, det är jag. Dig känner jag igen. Ja. Ja, det är jag som är din hemliga beundrare. Okej. När jag såg Björn sitta där så klart jag fick fjärilar i magen. Men jag såg att han blev väldigt glad när han såg mig. Och liksom som sken upp så här så kände jag bara så här att yes, nu har jag halva inne liksom ungefär så att det här kommer gå bra. Vad? Ja, hur kom detta sig då eller? Jo, men... Jag vet ju vem du är. Du vet ju vem jag är. Ja, lite ytligt så. Du har sett mig. Jag blev lite förvånad att det var hon. Men ja, jag kände igen henne i alla fall. Det var positivt. Jag tycker du verkar vara toppen. Okej. Okay. Ja, det var ju trevligt att höra. Mm. Ja, vad... För jag känner ju Linda också. Hon började prata lite om dig och så... Ja, men hon gjorde ju värsta reklamen för dig. Okej. Och sen så ja, det var ju bra. Ja, det ser man. Mm. Ja, men vad... Precis. Ja, vad ska man säga? Ja. Jo, jag har ju fått bilden av dig att du är sån här riktig... Ja, men att du är bra. Helylle, sån här svärmorsrum som man bara... Ja, men okay. En sån här som man drömmer om att man ska träffa ändå. Liksom. En sån här bra familje... genuint snäll, rar... Man måste ju flirta lite såklart och jag var bara mig själv helt enkelt. Det brukar funka.
För sen så frågade jag Linda lite så här, för du tränar ju mycket och det vill du ju göra. Mm. Hålla dig i form och så, och det är ju positivt och bra. Ja, ja precis. Nej, och det, men... Eller jag har ju gjort det förr, eller inte nu så mycket kanske nu, för jag har ju 4 barn. Ja, tar precis. Ja, det tar lite tid. Fast å andra sidan så får man inte sitta så mycket heller, så då, och då är man ju väldigt aktiv. Ja, fast precis. Jag kanske inte hinner med att gå på gym och så. Och då, ja. Då tänkte jag att kanske du kan få igång mig lite. Ja, du tänkte så, kanske, ja. Ja, precis. Eller man kan få kanske några hälsotips. Dejten hade ju kunnat vara mer avslappnad. Ja, helt klart. Det kunde ju varit ett helt annat utgångsläge. Fan, det kunde varit någon annan. Jo, det var ju så att jag försökte ta reda på lite mer om dig. Mm. Och det jag fick fram var ju då att du egentligen var ganska upptagen just nu. För du har ett nystartat företag. Ja, så precis. Och så här fick jag höra att, nej, men att inte du ville ha något förhållande just nu. Men, och då undrar jag lite, hur är det med det? Nej, men, vill du ha ett förhållande just nu? Nej, just nu så trivs jag ganska bra av att vara singel. Så, och... Ganska bra, det trivs ganska bra. Ja, men det är klart. Jo, men det är jag väl. Men man ska inte vara för snabb med sådana beslut, vet du. Nej, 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 precis. Men, jag tycker att det går jättebra hittills. Det går som smort helt enkelt. Så jag kan bara bli... Jag kommer ju få ett ja. Det vet jag. Det är väl inget jag prioriterat, liksom. Kan jag inte säga. Utan, men ja, blir det så blir det väl, liksom. Ja. Ja. Det kan ju slå ner liksom som en blixt. Bara så. Ja, det vet man aldrig, liksom. Nej. Så är det ju. Ja, så tänker så jag. Så att jag har goda chanser, alltså. Jag vet inte om hon köper det jag försöker förklara för henne, liksom. Att jag vet inte om jag letar efter något eller vill ha någonting, så. Men, ja, det får vi hoppas att de förstår, liksom. Ja. Men vad söker du då, om jag har ställt den? Nej, jag har inte sökt något. Nej, men du har inte sökt, men alltså, alltså om du nu, du kan ju ändå... Eftersom jag har mycket annat att stå. Jo, jag vet, fast jag menar, du har ju säkert någon liten ledetid och kanske du vill ändå... Ja, det får man väl säkert lite... med rätt person givetvis. Får ja, med man rätt person, alltså, den kan ju bara komma och... Givetvis får man ju det. Ja. Du vill ju ändå ha liksom en annan vuxen som... Ja, fysisk kontakt liksom, en annan vuxen. Ja, kanske. Sitta och äta tillsammans med... Vaknat. Ja. Alltså, det är tråkigt att leva själv också. Det vill man ju inte. Ja, både och, kanske. Till och från. Jo, men man måste ju ge varandra den friheten också. Ja. Sen så behöver man ju inte flytta ihop första veckan. Ja. Nej, men... Ja, det känns mer intressant nu. För nu känns det som att vi börjar känna varandra, liksom. Och jag känner av ett visst intresse från hans sida. Så jag hoppas att den känslan som jag får stämmer. Ja. Som du förstår så vill jag ju jättegärna träffa dig igen. Mm, jag förstår. Ja, ja. Ja, bra. Och det är jättesmickrande. Mm. Är det? Och modigt av dig att göra det. Mm. Men jag måste tyvärr säga nej. Måste göra. Är det så? Så är det. Oj. Det var jag inte beredd på. Nej. Tyvärr. Så. Okej. Okay. Men du får det bra. Detsamma. Hej. Hej. Dejten var väl... Men jag tyckte det gick rätt så bra ändå. Liksom. Hon, alltså, hon är ändå så trevlig. Liksom. Och inget fel på henne så. Bara att jag... Det är inte min stil. Liksom. Ja, tråkigt för henne, men... Ingen del att ödsla tid på något som man vet inte funkar ändå. Eller man vill. Det jag tar med mig från den här dejten är att... massa vågor att testa, liksom. Funkar det inte så med första så kanske nästa. Så att man ska inte säga nej till grejer för att man inte vågar. Utan det är bättre att våga och se vad som händer. Såklart, nu när man har fått nej så här så... I och med att det inte har hänt mig faktiskt förut så känns det ju lite... Ja, jag är nästan lite förvånad, eller mycket. Jag har lite svårt att ta in det faktiskt just nu. För att i och med att det... Jag trodde verkligen inte det. Så jag är lite chockad faktiskt. Men jag får ju ta det. Ja. Oj. Mm. Ja, men så kan det vara. Hur känns det?
Alltså nu är jag ju inte riktigt lika munter som jag var förut. Nej. Faktiskt. Men jag ger mig inte så lätt. Hur menar du? Eller jag låter mig inte nedslås liksom. Är du glad att du har gjort i alla fall? Ja, jag är glad att jag gjort det. Bra. För att, jag menar, det är ju... Då var det inte meningen att det skulle bli något. I alla fall inte just nu. Nej. Men vet du vad jag tycker mest? Att du var väldigt modig. Skål. Skål. Nej, men jag kommer ju åka hem nu. Och fortsätta livet med mina barn. Sen är ju inte det liksom... Det är inte så hugget i sten liksom. Ja, jag tror att det kan finnas en chans kanske längre fram sen. Eftersom han håller på med sitt företag. Att han, liksom, att han får mer tid över. Att han kanske kan återuppta det här med dejting. Och då kanske han tänker på mig. För att han vet ju var jag finns nu.